Hallå! Idag är det söndag. I fredags så hade vi releasekonsert i Göteborg och hela gårdagen gick åt för att få tillbaka allting till sina rätta ställen. Köra tillbaka ljudteknik och lämna tillbaka bilen. Och jag insåg sen att jag ändå missade att lämna tillbaka ett mixerbord, så jag kommer behöva åka dit imorgon igen. Ja. Men idag i alla fall så tar jag det väldigt, väldigt lugnt, för jag är helt slut. Men det är ju söndag och jag ville höra av mig till er i alla fall. Och det finns ingen bakom låten video att dela med sig av idag. Så idag så tänkte jag istället att ni skulle få lov att följa med mig på min spårvagnskonsert. Som vi hade i samband med den första releasefesten i Stockholm i onsdags. Det var jag och Niklas Eriksson som ni har träffat i en annan video som gjorde den här konserten. Och två stycken konserter blev det ombord på spårvagn. Det var vingligt, det var svårt att koncentrera sig för det hände så himla mycket saker utanför. Och det var stressigt för att jag hade mycket att tänka på. I alla fall, ni ska få se de fyra låtarna som vi spelade ombord på spårvagnen. Jag beklagar att det är lite dåligt ljud. Spårvagnen låter ganska mycket i sig och jag hade ingen ordentlig ljudupptagning, så det är bara kameraljudet som gäller. Men jag hoppas att ni tycker att det är kul att se i alla fall. Rufsigt hår och t-shirt, vi kan väl stanna hela dagen under täcket. Vi kan prata om allt möjligt, om din pollenallergi eller din hund. Vi kan räkna dina fräknar eller inte göra en liten stund. Men det blir aldrig vi. Vi är för olika för det. Någon sorts kärlek skulle aldrig vara sund. Snart måste jag gå hem, men jag vill inte än. Varje knut.
kanske jag kan hitta här någon dag. Inte som vi trodde. Vi skulle kommit så mycket längre nu. Men livet kom emellan, klart det gjorde. Det vet ju både jag och du. Så här sitter vi och väntar på den stora förändringen. På att livet ska komma hit och ta oss äntligen. Det kanske är ansvarslöst när vi är vakna än. Klockan passerade midnatt för länge sedan. Snart går solen upp och allt blir som vanligt. Så vi ska sjunga hela natten på en hyresrättsbalkong. Och vi ska cykla genom hela staden i en soluppgång. Ingen vits med att skynda mig in. Våra andra hans kontrakt. Nej, det blir inte som vi trodde. Men inte alls där det skulle vara. Det skulle vara lite mer som på en film. Det var ju det vi sa. Det är kanske ansvarslöst när vi vaknar. Klockan passerade midnatt för länge sedan. Snart går solen upp och allt blir som barn. Det kanske är ansvarslöst när vi vaknar än. Klockan passerade midnatt för länge sedan. Snart går solen upp och allt blir som vanligt. Jag behöver inte ta bussen, jag kan gå. Solen värmer ändå gott i ryggen. Och din viken, några lök kvar på marken från hösten som gick. Det är regn på luften, men bakom dem är himmelen blå.
slutat att hoppas. Jag har slutat tro på lyckliga slut. Men vägen dit kanske ändå kan bli helt okej. Men jag är inte hel. Kommer kanske aldrig bli. Men det är ingenting som inte blir bättre med solen och terapi. Jag vet redan när det står på. Vet jag att våren blir nästan där. Och på radio sa de att sommaren kommer igen. Så blir jag jätteglad ifall ni vill prenumerera på den här kanalen. Jag finns också på Instagram och på Facebook. Och nu finns dessutom min helt nya skiva Livet och ångesten ute på Spotify. Så gå jättegärna in och följ mig där. Ha det bäst och så ses vi på torsdag igen. Hej då!